Kan du beskriva Ivy med tre ord? Okej, om jag skulle beskriva Ivy med tre ord, vilket är svårt, skulle jag börja med girl power. Jag skulle börja med stort hjärta, för hon har ett väldigt vackert hjärta. Och jag skulle avsluta med oräddhet, för hon är väldigt orädd. Har du någonting gemensamt med Ivy, den rollen du spelar? Det jag har gemensamt med Ivy, då skulle jag säga vår kärlek till mode är definitivt något vi har gemensamt. Ivy har ett väldigt passionerat intresse för mode, vilket också är en stor del av mitt liv. Och så älskar jag också att Ivy är ett så bra exempel på girl power. Vilket är så min mamma uppfostrade mig och min syster. Att tro på sig själv, att tro på att vi som tjejer kan göra och uppnå allting. Och jag älskar att det är en så stor del av Ivys berättelse. Och det betyder mycket för mig och jag känner mig hedrad att få berätta hennes historia. Hur har din karaktär utvecklats sedan den första Descendants-filmen? I den här filmen möter vi Ivy och hon lever ett drömliv. Hon är en framgångsrik modedesigner, hon är väldigt lycklig. Men samtidigt försöker hon glömma tjejen hon lämnade bakom sig på ön, försöker glömma vem hon var och vart hon kom ifrån. Och i den här filmen lär sig Ivy att det finns skönhet i att vara annorlunda. Det finns skönhet i att tycka om sig själv och där du kommer ifrån. Och det är ett väldigt viktigt budskap. Och i den här filmen upptäcker också Ivy sin livsuppgift. Och det är det hon vill ge till alla barnen på de förlorades ö. En andra chans, eftersom hon själv hade turen att få den chansen. Har du några fel, precis som Ivy, som du skulle vilja rätta till? För mig, jag har alltid varit väldigt envis. Och det är ett stort fel som jag behöver arbeta med. Jag tror också som tjej, vi kämpar alltid för att vara mer perfekta. Och se ut på ett visst sätt. Och en viktig, viktig läxa min mamma lärde mig var att verklig skönhet kommer inifrån. Och det är något vi måste påminna oss själva varje dag. Att veta att vi är vackra på insidan. Och Ivy lär mig det hela tiden. Hur var återföreningen med filmteamet? Återföreningen med filmteamet var fullständigt fantastiskt. När du spelar in en film blir man som en familj. Och det är det som är speciellt med Descendants och Descendants 2. Den tiden som vi jobbade tillsammans. Vi fick en alldeles speciell sammanhörighet. Och jag är väldigt tacksam och lycklig över att jag fick lära känna dem och arbeta med dem. Eftersom de alla är en del av filmens själ och vi skulle inte vara här utan dem. Du spelar ett av skurkbarnen. Vem är din favorit Disney-skurk? Min favorit Disney-skurk är den elaka drottningen. Jag svär på att jag inte är partisk. Jag har alltid älskat henne. Även innan jag hade turen att få spela hennes dotter. Jag tycker att hon är fantastisk och glamorös och jag älskar hennes stilkänsla. Även om hon är väldigt elak. Men hon har alltid varit min favorit. Hej mamma!